Det här måste ha varit en fantastisk upplevelse för dig, Jonas. Ja, det här var grymt roligt verkligen att få känna på Viktors fina spel. Vad säger du, Viktor? Var det kul? Det är jättekul. Har du mött ett sånt här tufft motstånd förut? Ja, många gånger. Du har spelat tennis ett bra tag nu. Tre år, stämmer det? Ja, 3 år i augusti. Vad är det som är så, gör det så kul just det här spelet? Jag vet inte. Det är bara kul att spela med såna här bra spelare. Vad säger du om Viktor då? Vad har han för potential? Precis, ja, men han spelar ju jättebra. Jättefina slag, bra teknik och framförallt att han tycker det är så kul med tennis. Det är ju det som är grejen med sport, det är ju liksom att man ska ha roligt med det. Så nej, det är bara att kämpa på och träna och ha kul verkligen. Det är de råden du vill ge honom? Ja, absolut. Det är liksom hela grejen att man ska ha roligt med det man jobbar med. Och har man då tennis som passion så ska man verkligen ha roligt under den tiden. De här duktiga killarna nu, Nadal bland annat, som är din favorit. De jobbar hela tiden som ett B. De går in och så möter de bollen hela tiden. Så fort bollen kommer, fan. Och då har de också mycket bättre balans när man står här. Tycker du att du har lärt dig någonting idag då, Viktor? Ja, speciellt på min serv. Vad lärde du dig där? Att jag ska kasta bollen lite mer åt höger. Så att jag kastar den till vänster för då får jag mer problem på serven. Känner du rätt nära att slå Jonas här också i matchen? Ja, 10-7. 10-7, ja, helt rätt. Okej, tack så mycket.